Vilken dag att få skida här. Det är sjukt överskattat väder faktiskt. Hej! Välkommen upp till Norra Dalafjällen igen. Jag är här för att åka lite turskidor. Håller på att kämpa mig upp för Långfjället. Jag ska skida rogen runt. Den är inte riktigt rogen, eller ja, som jag har sett den så är det inte riktigt runt hela rogen på vintern. Utan då går man över, leden går över sjön. Men ska jag försöka ta mig över fjället här. Hävlingestugorna, bort mot Storrödtjärn, Rogenstugan, sen runt lite grann. Det är alltid skönt när man når krönet och ser topparna på andra sidan och vet man att man har pikat. Tagits över backen. Och så fin utsikt också. Kommer fram till dalen och Hävlingen ligger också. Jag ska över Staberg så kommer vi till Rogen. Ja, det är väldigt fint. Här ligger Töfsingedalens nationalpark också. Känd från tidigare besök. Första pausen. Då behöver man en liten kopp kaffe. Det var varmt. Det var varmt att klättra upp naturligtvis, men jag tror att det var 10 grader. Men här uppe är det nog minusgrader. Termos är ju väldigt bra på vinterfjället. Säkerhetsmässigt om inte annat. Det är praktiskt. Jag i alla fall tycker man kan tillåta sig lite mer vikt i pulkan också. Jämfört med att man bär ryggsäck. Det var länge sedan jag hade med termos när jag bar ryggsäck bara. Väldigt gott. Nu ser jag Hävlingen. Ser lite långt ut när man ser kryssmärken, kryssleden gå in i horisonten. Men det är lite skönt att åka på platten också. Man har klättrat ett tag. Så att nu ska vi över den här platån. Sen ner till, alltså upp lite, sen ner till Hävlingen. Det blir fint. Jag är lite orolig för att på den här sidan, den här delen av fjället så är det rätt fläckigt med barmarksfläckar. Så att till Hävlingen ska det gå bra. Jag tänker där är det ner, de kör skoter dit och där pressar de ner snön så att den ligger kvar. Men sen på andra sidan här upp på det Slagerfjället heter det. Blockterrängen där. Det ska bli spännande. Hoppas folk har trampat till ordentligt så att det går att skita där också. Det vore fint. Men först ner i dalen. Ja, det är ingen Charlotte Kalla fart riktigt. Men det är väldigt fin utsikt här. Man åker ner mot Hävlingen. Det har varit även sommartid i närtid. Jättefint att se den här avlånga fina sjön som ligger mellan
mellan fjällen, mellan Slagefjället och Långfjället. Kommer det träd igen här, kommer närma oss dalen. Det är också fint. Jag försöker sommarviste här. Uppmätning gjord av Nordiska museet Lappmarksinventering 1943. Så här låg det en kåtaplats med kåta, getstall och träd för upphängning av kläder. Ja, fint. Spökskog. Mycket lava. Ska ju vara att det är fin luft. Trevligt. Här dyker hävningsstugan upp. Det är ju Länsstyrelsen som driver. Finns det deras raststuga, så finns det övernattningsstuga som man hyr ut båtar också på sommaren. Fiska. Men vi ska vidare. Gå över sjön till andra sidan upp mot fjället. Här är tanken att jag ska komma om några dagar. Längs isen från västerut ska jag komma. Om 2 dagar sådär. Men nu. Här står vägvisaren och visar att det är 9 kilometer till Storrödtjärn. Vi ser hur långt vi kommer idag. Här tog sjön slut. Och här tog också skoterspåret slut. Helt uppenbart. Nu klättrar jag. Solen går in här. Trots att det var regn i prognosen. För Olåsen heter den här, det visste jag egentligen innan man kommer till fjället. Jag är på ett litet ås. Ja. Det är nyttigt. Se vad här. Det var snö och drivis i prognosen. Men nu är det magiskt vackert i skogen här. Fjällskogen. Urskogen är det ju. Uppe på höjden här tror jag. Kommer till en vägskäl. Det är väldigt välskyltat här i Dalafjällen får man ju säga. Ska alltid ha karta och kompass med sig. För nödlägen och sådär. Eller ja, det är bra att hänga med. Men det är svårt att köra vilse här. I alla fall under goda väderförhållanden. Man får ju verkligen de rätta vår-vinter-vibe-känslan så här när solen kom fram. Jag är väldigt glad för det faktiskt. Vi känner på det lite. Givet hur prognosen såg ut. Det låg inte riktigt i korten. Jag hoppas ändå för att fjällvädret är ju ofta känns rätt lokalt. Så att, och nu är det ju faktiskt klart på himlen här. Det är moln runt omkring men där jag är. Det är fint. Det var lite annat före här. Så att nu går det undan med en helt annan fart när man åker i nedförsbackarna. Det börjar bli nedförsbackar nu på andra sidan Olåsen. Det är Olåsen över den och sen upp på Slagefjället. Men nu går det ut för. Nu är klockan 5, 6 sommartid från och med söndag. Jag funderar på att börja köra sommartid redan nu faktiskt. Och så solen är uppe 1,5 timme till. Att nice att få fixa till läget, laga lite mat. Åt ingen lunch. Så att mat ska bli gott. Det var väldigt fin utsikt här också. Om jag klättrade vidare så hade jag kommit till skuggan av fjället. Här har jag utsikt mot Storvretågna och
Ja, Tufsingedalen blir det. Det här då kanske. Du får frysa till lite sen. Fast det är tillräckligt kallt för det. Medan golvet förhoppningsvis, tänkta golvet förhoppningsvis stelnar. Jag testar en ny grej. Jag har med en ny grej, det tror du ingen va? Jag har skaffat en sån här säck eller någonting. Som gör att man kan använda liggunderlaget som stol. Det tycker jag verkar bra. Så att man sitter lite bekvämare. Instruktioner och grejer. Ska det vara nödvändigt? Men det är väl bara att stoppa i den och hoppas på det bästa. Tänker jag. Ja, men här man liksom stoppar i liggunderlaget i den här. Det är tältet egentligen, men nu är det som vi sitter på. Jaha. Kolla på det där pappret bara. Det räknas väl inte som fusk. Det var inte alls svårt, man bara spände den här remmen så drog den på sidan och så spände den. Så har man en divan och vill man vika den dubbel liggunderlaget. Så, stol. Ja, det här var inte dumt. Och den håller som sagt, men måste vi göra då. Det kan vara bra. Jag kommer till Angra-köket idag. Vintern är lite säkrare med elda med sprit som jag har till den här. Jag tror att det kommer vara så pass varmt att det hade funkat fint med vintergas också. Men nu gjorde jag så här. Och nu måste god korv. Riktigt trevligt. Skål välkomna till Vågvinterfjället. Ja, men fin dag. Det blev ungefär 15-16 kilometer tror jag. Det är väl bra. Givet att det var några stigningar ändå. På två i alla fall. Och att jag kom upp vid strax efter 11. Kom iväg kanske 20:11. Halv 12. Så att det blev inte en full dag. Nu ska vi gått med check. Kolla. Det har blivit... Jag kan sätta upp tältet också. Jag hinner. Det är ju ljus någon timme. Solen går ner 6:30. Det är ju ljus någon timme till. Ljus. Då är det dags att smaka då. Så. Riktigt fint. Jag satt fint nu. Fortfarande varmt också. Lagom här. Ja, riktigt gott.
Så som den är utstakad vintertid. Ungefär 65 kilometer. Den runda jag tar och har tittat på. Så att det är 15 igår. 5 mil kvar. Heldag idag. Heldag imorgon. Defilera in och åka hem på söndag. Preemptive tejpar fötterna idag. Jag kände svaga tendenser till att det liksom var lite grynigt på fötterna, så att jag har ganska nya pjäxor. Stora här från väldigt bra. Stora, stabila, bekväma med sån här uttagbar ullinnersko eller vad man kallar det. Som man kan ta in och ha i sovsäcken och torka och sådär. Så det är väldigt bra. Men det är viktigt. Man känner minsta tendens till skavsår att man tejpar direkt. Tycker jag. Kan det vara bra, så ligger man steget före. På vägen, fredag morgon, kommer vi iväg vid 29 kanske. Nu blir det klättring först. Upp genom skogen, upp på fjället igen. Så ner till rågen på andra sidan. Det är en strålande fin dag till. Jag vet inte vad det där regn, snö och mulet väder som det stod i prognosen tog vägen. Men ingen är gladare än jag att de hade fel den här gången. Faktiskt. Nu tar vi på här. Har lättat på klädseln rätt rejält. Det känner på en gång här att det börjar bli fuktigt på ryggen. Uppe på fjällplatån också. Det härlig sikt. Walk with me. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else we need to find. Say you'll go, don't make me wait. There's no need to hesitate. Let's make footprints in sand. Ja, jag kom fram till Slagersjöns rastskydd. Här var jag för 2 år sedan när jag körde Packraft och vandrade där. Då var det lite varmare. Då var jag inne och kollade läget. Tänkte inte göra det nu. Men nu tänkte jag glida vidare mot Storultjärn. Det var först en liten backe. Ska se hur alla teamet har skött sig idag. Ja. Jag tror att det... Like the color of your eyes. Blue is your heart. It's been like that from the start. Say you'll stay
dyker Storrödtjärn. STF Storrödtjärn fjällstuga upp runt Köken. Mitt uppe på fjället. Tänk på det, det är inget folk. Från Grövelsjön var det lite grupper och dagsturer och skotrar på isen. Så här. Sen passerar hävlingen så bara stora ensamheter. Riktigt nice. Jag störtlotsbacken rakt ner där. Så ser jag att det är lite mer försiktiga som jag. Tar en liten snurr här. Gissar att det är så. Och där har de ramlat. Oj, oj. Nu är det vårvinter igen på riktigt. Ett våtmarksområde här, gissar. Det kärnliknande. Väldigt fläckigt. Fint. Tuffa berg som sticker upp här också. Kanske köttfärssås och spagetti. Pasta bolognese. Gott. Det här är bara undervegetation, inte något konstigt djur. Så jag kopp kaffe också. Så den här Adventure Food, deras köttfärssås. Bästa köttfärssås. Rejäl. Måttig. Helt okej med kött. Framförallt det viktigaste med bra frystorkat. Ingen paprika. Passa på att lufta fötterna lite också. Jag ska förstärka lite tejp på ena sidan. Det känns lite oroväckande. Det kan inte sägas nog många gånger att om man minsta tendens till skavsår ska vara ute ett tag så är det bra att göra något åt det på en gång. Och tejpat dem ganska bra så att, men det var ändå sådär så att det kanske var lite längre ut på sidan. På myrorna. Snö på, solen så skiner, det är riktigt fint. Vilken dag att få skida här. Särskilt när man inte har förväntat sig att det skulle bli så här. Framme vid den mäktiga sjön Rogen. Idag ska vi åka på platten över isen. Men det är kul. Fint. Med fjällen i fonden bakom mig.
också. Det är sjukt överskattat väder faktiskt. Nu är jag framme vid Rogenstugan, ligger här inne. Man får inte behöva åka mot vinden. Klockan är 4. Ska jag köra över här på andra sidan Rogen, ska se. Det är dags att hitta lägerplatsen. Jag är lite trött. Men kom igen, det blir kul. Till andra sidan. Fick lite mobiltäckning här, kunde kolla och bekräfta det som jag känt av här, att det är gul varning. Det är vind på Karlfjället. Oana besökare avråds från att ge sig upp på fjället. Svårt att förflytta sig samt att resa och förankra tält. Nedsatt sikt vid Sköde. Oj då. Ja. Fastmark. Och lite lä. Härligt. Tackar vi Roger med 3 starka hej. Hej, hej, hej. Det var... Bitvis fick man använda staven till att hålla emot, som att det skulle blåsa omkull snett snarare än att staka. Det här var häftigt och dramatiskt också med stenåker. Här skulle inte ens den flitigaste smålänningen kunna fixa till en åker, tror jag. Rogen morän i all sin prakt. Jag velade lite om jag skulle stå på ännu en bit. Men så kände jag att här inne på ön, det verkar vara med åsar, så är man nog rätt skyddad. Det är lätt att förledas och tro att det går bra, och även om man fortsätter. Jag har varit ute sedan 9. Så ändå ett antal timmar. Det här blir bra. Stampar till lite nu. Gå upp ett tält. Fixa lite mat. Sådär, va? Så. Ja. Klockan 5:30. 27 snart. Nu går solen ner. Nu går solen ner. Och lite senare idag. Jag fick ihop tältet. Fått in lite grejer. Måste ju värma mat. Jag kan inte göra det tältet riktigt, känna. Nu när det blåser och stormar så här. Det skulle man kunna gjort om man hade tunneltält. Men unna är jättebra. Men så kryper kylan på. Då är det ju någonting som är väldigt, väldigt nice. Underskattat. Dunbyxor har jag skaffat. Vad är de? Pasta med lax. Trevligt. Känns som ett bra val idag. Lättare. Morgon. Från, vad vi kallar det för, norra Rogen-arkipelagen. 13 kilometer till Hävlingen. Typ 28 hem kanske. Hem till Grövelsjön. Klockan är 7:30. Det är ett
friskar i ganska bra i byarna. Men det ser lovande ljust ut. Faktiskt. Ja. Växlarna blir molnigt i alla fall. Helt okej. Det skulle molna nu på morgonen. Hoppas att det gör det. Dra som kull av några vindben. Först lite kaffe. Det var lite svalare idag så att jag checkar inne, frukost inne. Jag dukade upp min breakfast for champions här. Det här är bra. Sån här vintertältpinnar. Man kanske inte helst inte bär med sig på sommaren, men på vintern är den bra. Även om det också kan vara bra när det friskar på lite. Att improvisera lite som jag gjorde i natt. Då använde jag stavarna och skidorna i de respektive 4 hörnen på tältet också. Så körde jag stormlinor med de här. Men nu ska jag riva tältet, komma iväg här. Det är lite lätt snöfall. Nu var det inte någon blå himmel längre, men ja, det har mojnat, vilket är skönt. För att jag gick 5 kilometer i rak motvind över rågen igår. Det är lite kämpigt. Ja, nu kommer det lite vindböja bara för det. Ja, så jag kommer iväg här och börja färden tillbaka. In i skogen igen då. Det går fort på sjön. Det är kallare idag så att skaren bär. Så att samtidigt är det halare. Det blir lite besvärligare i uppförsbackar och sådär i skogen. Men det är lite vanskligt det här. Det ligger nedblåsta pinnar på snön sen igår. Och då kan det bromsa till det tvärt om man får en sån under skidan. Ja! Orden! Fast det snöar. Skåda! Den mäktiga Lake-hävlingen. Det är 4 kilometer ner till hävlingsstugorna. Sen ska jag börja klättra över Långfjället. Men det är medvind. Det är medvind. Det tror jag kommer göra stor skillnad om man jämför med. Jag kämpade upp längs rogen igår. Nu kör vi! Alltså det är i grunden bra att det är is på sjön när man ska gå över den. Annars är det så svårt. Problemet är att det töade igår. Det blir det konstiga spår så här, inte minst när jag kör skoter. Så fryser de till, då blir det knaggligt och isigt. Inte optimalt för skidor. Fin sjöövningen. Storvetshågna i fonden. Svealands högsta berg. Framme, hävlingsstugorna, fladdrar Länsstyrelsen, Dalarnas flagga stolt över samlingen av hus. Efter hävlingsstugorna ska vi upp på Långfjället igen. Då är det klättring.
jättebra, lite backar men framförallt är det lång klättring. Så man får igen sen i en hyfsat snabb backen ner sen mot fjällstationen. Ungefär 11 kilometer över fjället tror jag skidledes. Så att får se. Jag tänkte ta mig en ganska lång bit om jag orkar. Att ska börja snöa i natt. Sen lite köra hem imorgon så att skönt att inte behöva ta sig allt för lång bit genom snöstorm utan att komma iväg i rimlig tid. Men solen skiner. Idag var det riktigt ruggigt i prognosen, men jag tittar fram där med molnen. Väldigt fint och varmt. Långa backar som aldrig tar slut. Det är så snälla men ändå liksom aldrig tar slut. Det är lite långt fjäll för mig. Jag är uppe på platån. Det var en väldig stigning där, 2,5 kilometer ungefär. Men nu är det kalfjället ute ordentligt. Fint. Svalare men allt är bra. Så, planar ut här. Det går in man molnen ser ut. Ligger moln i nästa dag. Känns det benen varit ute några timmar. Jag har ju dökt upp här. Grubbelpedalen. Dalen vid Grubbelpedalen. Fint. Jättehäftigt ljus bort mot Norge. Bara några kilometer ner till fjällstationen. Så jag försöker ploga ner en bit och hitta någonstans. Här får det bli. Det känns värdigt. Med någon kilometer ner till fjällstationen. Jag kan komma iväg imorgon. Men väldigt fin utsikt över dalen. Jaha, sista kvällen i tältet. Lite svalare idag. Ja, vi ska sätta på dunbyxor och laga lite käk. Det är inte första gången så läger här uppe. Jag tycker det är så härligt. Man kan komma upp bara en kilometer från fjällstationen så har man den här jättefina vyn över fjällen. Om man ska utvärdera lite kanske just den här turen. Rogen runt. Som inte riktigt är rogen runt. Man korsar ju rogen. Men till rogen är back again. Det där. Så en jättefin tur. Jag är väldigt glad att jag kom iväg. Jag tycker vårvintrarna brukar springa iväg. Så att jag är väldigt glad för det. Jag är otroligt nöjd med, glad över att jag fick så mycket just klassiskt vårvinterväder med åka och sola och de här klassiska fettbjörnsögonen. Så att, och möjligtvis skulle man kanske ha en halv dag till på sig. Vilket många rekommenderar. Det funkade fint det här också. För sig. Men annars, det enda negativa det kan alltid... Man ska inte beklaga sig. Det är lite snöblandat regn och lite halt på vissa ställen och sådär när det fryser på. Det får man väl acceptera.
skulle vara skoterna. Det var rätt mycket skotrar på sina håll, men under hyfsat begränsade fönster. Så det gör väl inte så mycket. Det jag kom på Note to Self-mässigt var att jag kände när jag var ute och skidade ibland att jag inte hade ro att smälta vatten. Och att vattnet jag hade gjort senaste pausen var lite på gränsen till för lite. Så att Note to Self är att om jag i alla fall kan unna mig packningsmässigt kan unna det, så tänker jag att en vattenflaska till eller kanske en termos skulle kunna vara bra. Det drar lite vikt naturligtvis, men det kan nog vara värt. Jo då, så att det var väl det i stort sett. Tack för att ni ville hänga med på den här turen. Jag vet inte riktigt vad som blir nästa tur. Ska ha en stor, längre tur planerad om att gå i lås i juni. Men något kul ska vi väl hinna med för det. Jag är väldigt sugen på vårfloden. Halta Packcraft någonstans när det forsar. Det ser jag väldigt mycket bra. Så vi ska försöka hinna med i alla fall. Men ha det bra så länge. I was lost in the woods on the dust, and the fairies found me, and they led the way, they cleared the way to my heart.